Did you cancel the fly up this morning? Yeah. But it was. God morgon! Nu är klockan 5 på morgonen här i Laos. Och jag är i Vang Veng. Och vad ska vi göra i Vang Veng, tror jag? Jo, i dagens avsnitt, i dagens video, ska vi åka luftballong. Så häng med på en förmiddag eller morgon, på morgonkvisten i Laos. Och första gången jag åker luftballong. Det ska bli spännande. Så vi ses där uppe. Nu kör vi. Yeah, exactly. Yeah. Morning. Då har vi bytt plats. Nu är vi... Ja, jag ser inga luftballonger, men de här står och... De där två står och kollar vädret, vinden. Så, ja, och lite frukost. Ja, spännande. Så kom regnet. Det blev ingen luftballongsflygning nu. För det regnar. Så vi får se om det blir i eftermiddag. Kanske. Så fortsättning följer. Men nu ska vi åka tillbaka till stan. Ja, det var ju snopet att gå upp 4:30 idag. Ja, ingenting att göra någonting åt. Ja, då har jag faktiskt spenderat dagen och väntat på den här luftballongsturen. Och det ser ju kanske lite lovande ut, eller är det lite mörkt där uppe? Så det här är försök nummer 2. Jag ska hämta upp mig om typ 10 minuter. Jag är på vandrarhemmet nu. Jag bor på något som heter Easy Go Backpackers Hostel. Faktiskt första gången jag bor på den här resan med backpackers, något som har backpackers i sitt namn. Jag brukar undvika backpackers, men här gick det inte, för alla vandrarhem här heter någonting med backpackers. Det finns, jag vet inte, det finns säkert mellan 10 och 20 eller mer, och alla heter backpackers någonting. Typ, inte alla, nu gör jag, men de flesta heter det. För mig blir det Easy Go Backpackers. Men ja, det är ju inte det är inte vandrarhemmet den här videon skulle handla om. Det är ju den här jävla luftballongsturen jag ska upp i. Vi ska ses där uppe, ska vi ses om några minuter i denna videon, förhoppningsvis. Men man vet ju aldrig vädret. När det regnar så avbryter de ju luftballongsturen, och det är väl bra. Men det är tråkigt. Man vill ju bara upp där. Jag har ju aldrig åkt luftballong, så man är ju lite taggad. Och lite nervös också. Men det ska man ju vara. Lite pir i magen ska man ha när man gör något nytt i livet. Eller vad tycker ni?
Men nu kör vi. Nu håll tummarna för att vi får åka luftballong idag. Annars får den här videon heta något annat än luftballong i Laos. Får väl heta nästan luftballong i Laos. Ja, men vi hoppas på det bästa i alla fall. Group, like as you see, we prepare two balloon. So one pack from Wong Wiang Lock Packer. Can you who? Okay. And one pack from Backpacker Hostel. Ja, nu ser det verkligen ut som det kommer att bli av, för väldigt bra väder nu, tror jag. Jag är ingen expert, men det, jag tror vinden är bra här och de har börjat planera för uppskjutning av ballongerna nu. Så det ser ju lovande ut. Och inget regn just nu. Det kanske var värt att vänta 12 timmar på detta. Fortsättning följer. Nu så är de upplåsta. Nu är det snart dags att gå på. Det är ingenting för en höjdrädda, tror jag inte. Jesus. Ja, nu kör vi bara. Uppåt ska vi. Sen ska vi neråt. Och de säger att man kan inte styra de här. Man kan bara styra upp och ner. Så vi får se vart vinden tar oss, helt enkelt. Men nu kör vi uppåt. Laos, abow. Laos från ovan. Can you hold this one? C'est plus de suspense. On a plus de chance de mourir que les autres. Are you sure it's safe? Ah ouais, il a mis sa chaussure, il a tiré. Thank you. Come on, bro.
C'est un live tracking qu'il a. Thank you.
Yeah, you can stand up. We will move but get there. We got another balloon. Allez les gars, faites pas les feignants. Ja, då var det slut på luftballongsäventyret. Ja, det var de 1500 kronorna väl spenderande. Ja, så välkomna till Laos. Ja, jag avslutar väl videon här. Så ses vi i nästa video någonstans i Laos. Förmodligen kanske kvar i Wang Wang eller Wang A. Kanske, eller så har jag åkt vidare. Men ja, så här ser det ut när man åker luftballong i Laos. Så är det bra. Tummen upp. Discrètement, ça devrait boire en cachette. Son président, ouais, c'est pas mal. Thank you for my life. Top job. Yeah.